Ja, jag det här blev bekant med bibliotek första gången i Ekenäs som är min uppväxt och skoltidsstad. Så jag har nog ganska mycket minnen därifrån. För på den tiden så fanns det ju inte andra möjligheter än att köpa dyra böcker eller låna dem på Bibba. Och där kunde man lyssna på musik. Och det här, nu talar vi om den tiden då man använde C-kassetter eller LP-skivor. Så man bandade från radion eller så lyssnade man på LP-skivor. Eller C-kassetter. Och det är kanske det mest liksom kännetecknande för min barndoms biblioteksminnen. Att det var nog musiken. Sen började jag nog låna böcker i något skede också. På den tiden lånade man ju faktiskt mycket. Ekenäs fick ett väldigt fint bibliotek någon gång på början av 80-talet kanske, slutet av 70-talet, början av 80-talet. Och där fanns ju ändå sådana liksom tysta hörnor där man kunde sitta och läsa i fred. Och till och med sitta och viska lite med kompisarna. Men på den tiden var det nog regel att det skulle vara väldigt tyst på biblioteket. Det var liksom genast när någon sa någonting. Ja, det är kanske den mest aktiva perioden under mitt liv visavi bibliotekslånande och biblioteksvarande. Så att det far till Ekenäs. Senast jag använde ett bibliotek var säkert biblioteket i Kärvo, då jag var och förhandsrösta. Så då var jag inte egentligen inne på Bibban, utan nog i ett av de här sidoutrymmena. Där har också hållits konserter på Kärvo bibliotek. Det ligger faktiskt närmare mig, fast det är en annan ort än min hemort Sibbo. Där hålls väldigt mycket konserter och allt möjligt nu för tiden. Jag tror att biblioteken har minst lika mycket verksamhet på sidan av böckerna som själva bokutlåningen i dagens läge. Så i mitt fall är det nu då röstande och det här musikevenemang. Jag har både varit uppträtt och också lyssnat på grejer där. I Sibbo bibliotek, som då är mitt här i Nickby, mitt bibliotek, så har jag varit senast då jag sökte en bok som inte fanns att köpa. Inte på nätet. Ingenstans. Jag tror att det hade att göra med något projekt och jag behövde absolut läsa den där boken. Och då ringde jag till Nickby och så beställde hon den från Borgo. Och det tog inte många dagar så fick jag den. Och jag hade den först en månad och sen ännu lyckligtvis nog en månad till, för jag behövde den ganska länge under det där jobbet. Vad det var för bok kommer jag tyvärr inte ihåg, men det var någonting som jag definitivt inte skulle ha hittat lätt. Jag skulle ha måste gå till antikvariat och gå runt allihop säkert. Det är mitt senaste liksom praktiska nyttjande av biblioteket. För mig är biblioteket arbetsro, lånarglädje och lyx. En finländsk lyxtjänst.